Hej med blommor, det är Linnea här och som ni sett säkert på TikTok ska jag göra en sån här omöjlig-video om TV som ju är väldigt trendig nu på YouTube, att man ska gå in på den här appen som heter OMTV Omegel och man pratar med random folk och jag älskar att titta på såna klipp som de lägger ut på YouTube och jag blev inspirerad av andra av det här. Så jag tänkte i den här videon ska jag bara gå in på den här appen och se vad jag träffar för folk. Och jag ska bara säga också att jag har testat att gå in på den här appen. Jag har varit där typ 2-3 gånger för att kolla lite hur den appen fungerar och lite sånt där. Men jag tycker bara visa det på en gång. Och jag tycker det är fett stelt att snacka med random folk så här. Men vissa kan vara fett sköna, men ja. Hej! Allt bra? Chicken nuggets. Hej! Kolla här, yes. Vad ser du rätt? Kolla då. Jaha. Fan vad sämst. Vad gör en gammal tant på Omegel? Vad gör en gammal tant på Omegel? Åh herregud. Såg ni? Nu jävlar kom jag. Oj, vad händer? Jag gör ingenting då. Jo. Folk är så tråkiga. Hej. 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 Är det 03? Va? Är det 03? Nej, gissa. 02? Nej. 05? Nej. 04? Nej. 01. Ja, så man är 18 då? Yes. Jävlar, vad fan är du här? Ja, du. Du är så vacker. Tack, du är med. Hej. Hej. Vad händer? Inget. Jag har en fråga. Ja. Vilken bättre? I kepsen? Eller utan kepsen? Med keps. Vilken keps? Den här? Så? Adidas. Wow. Gud vad kul. Hej. Hej. Bra. Hur mår ni? Hur mår ni? Bra. 03 eller? Varför tror folk att jag är 04 eller 03? De tror att jag är 16. Jag säger, alltså, det ska bli en jättesjuk sak. När jag var 16-15 så trodde folk att jag var 18-19. Nu när jag är 18-19 så tror folk att jag är 15-16. Alltså det är liksom bytt plats, förstår ni? Alltså. Ja. Fånga bollen. Hej! Hej! Snyggt! Hej! Hej! Fånga bollen! Hej! Oh! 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 Får jag bollen? Jag hör inte ens. Fan, det var 06:an. Det är inte din typ, okej? Okay. Kinesiska. What the fuck? What the fuck? Ja, hallå? Men hallå? Men hallå? Tjena! Nej, men tjena! Ja, du då? Ja, jag mår jättebra. Vad bra. Fånga bollen. Vad sa du? Fånga bollen innan du säger då. Fånga bollen. Jag ska fånga den. Kan du inte den? Jo, jo. Ja, vänta då. Är det inte den här grejen typ? Jo. Som jag gör. Beredd då? Är du beredd? Är du beredd? Fånga bollen!
Fånga valen! Ooh. Oh, high five! Wow! Gissa. Gissa alla, säg. 02 02 02 02 03 04 01 01 01. Åh, vad tror alla jag är 06? Hej! Hej! Varför tror alla jag är 06? Va? Du syns inte som 06. Nej. Hur gammal tror du det är? 01? Ja, precis! Alla tror att jag är 06 eller 04. Det var inte så jävla schysst. Nej! Ja. Usch, det där såg ut som youtuber. What up, what up? Hej. Hej, du ser ut som en youtuber. Ja, tack antar jag. Ja. Och hur gammal är du då? 16? 17? Nästan, 18. 18, 01. Yes. Jävla cool mikrofon du har. Ja, varför är du här inne? Ja. Vad fan ska man säga? Jag tänkte säga bara, jag spelar en YouTube-video. Nej, det går inte. Peta på mig. Hej, hej. Hej, hej. Peta på mig. Ja, fånga bollen. Va? Fånga bollen. Oof. Nej, vad stelt. Nej, vad stelt. Däng, däng, dingli, däng, däng. Vad var det där? Åtta valla, bro. Vad? Valla, bro. Hej. Hej. Däng, däng, dingli, däng. Kör du. Däng, däng, dingli, däng, däng. Däng, däng, dingli, däng, däng. Ta bollen. Fånga bollen. Fånga bollen. Fånga. Ja, jag tar den. Woof. Fånga sig. Fånga sig. What? What the fuck? Jävlar, mina ögon ser stora ut härifrån så här. Inte så. Ja, det gör de fan. Eller hur? Ja, jävlar. Vi kollar mina. Tjenare fan. Nej men tjenare. Vad gör du? Kör du Volvo eller? Va? Kör du Volvo eller? Fan då. Ja. Jag vet inte vad så. Ja, är du kines? Kines? Ja. Halv asiat, men ja. Okej, hallå, en snabb fråga. Om du får med ett skratta så får du 50 kronor. Jag är jättedålig på skämt. Skämta. Ja, jag har dålig humor så... Hahaha. Oh, jävlar! Hej! Är du med på TikTok? Vänta. Är det du som... Ja, det är jag, Linnea. Visst är det du? Ja. Nej, det är du! Ja. Vad är det? Ja, jag spelar in en YouTube-video, det är därför. På mig lite. Jaha. Om det... Nej, det beror orten till. Bara för att du rör om. Du vet, jag spelade in en TikTok på det, så du var vet. Okej. Okay. Ja, jag hittade. Vad heter du? Abo, du är ju fucking känd. That's me. Du får följa mig på TikTok och ge mig kära. Jaha, ja. Är ni din profil? Ja, jag har sett dig flera gånger, det var därför jag kände igen dig. I can take a man. Hallå, jag taggade dig i min TikTok så du bara vet. Okej, okay. Jag ska in och likea. Du kommenterar? Ja, det är självklart. Men du vill inte flyga en TikTok för dig? Ja. Vad gör du för veterinär video? Bara prata med folk på mig. Ja, bra. Okej, puss, hejdå! Hej då. Du är bäst, kom ihåg det. Ni är bäst. Hej då. Hej då.
Jag håller en strap. Är det asiat? Han äter min mun. Håll din mun! Var är det mun? Det är Lillas mun. Nej! Ta ut den! Vad ska jag ta ut? Ja, walla, allt är mitt fel. Hon kan ju inte, hon är ju så här. Du är sämst. Du är sämst. Bort en brö. Hola. Shuhada. Gormesavsi, tror jag kan prata det där? Va? Oh shit, vilken mask. Jag blev nästan rädd. Jag blev nästan rädd. Wow. Två flugor i en smäll. Ja, jag vill bli ihop med dig. Hur gammal är du? Är du 07 eller något? Alltså vi är typ 07. 07. Nej, 05. Nej, jag skojar. Nej. Vi är inte något sådär. Vi är 19. Jaha, verkligen. Ja, 13 år. Alltså typ. Det är de all, inte alls. Nej, hon är typ 3 år och vi är typ alla 20 år. Du ser ut som Einar. Är det du, Einar? Ja. Oh, Einar! Hej. Ja. Hon har en TikTok. Jag har sett henne på TikTok. Är jag känd? Jag har sett henne på TikTok. Har du? Ja, jag har sett henne på TikTok.